Hej hej! Idag ska jag byta drevolja på min Mercury 90 hästars fyrtaktare. För att byta det använder jag en skruvmejsel och en pump ifrån Biltema som pumpar direkt ifrån flaskan och in i drevet. Första skruven är en luftningsskruv, andra skruven är en påfyllningsskruv och där nere sitter bottenpluggen för avtappning. För att tappa av oljan så öppnar man de två övre. Jag började med att öppna bara den ena, men det är bättre att öppna båda. Speciellt om man ska fylla igenom det första hålet jag tar av här, som är påfyllnadshålet. Det övre hålet till höger är nivåhålet och om man ska fylla uppifrån så är det vänstra hålet påfyllningshålet. Det tog ungefär 10 minuter att tömma ur oljan. Nu skruvar jag ihop oljepumpen med flaskan. Slangen skruvas sedan direkt i drevet, antingen med den lilla adaptern eller direkt. På min motor passar det direkt. Efter att man har skruvat dit slangen ordentligt så det är tätt, så är det bara att sätta igång och pumpa. Man känner direkt när man får olja och man ser i slangen att allt går som det ska. Första pumpen var lite tröga, men sen gick det bra. Oljeflaskan som passar till denna pumpen är på en halv liter och det räcker inte till min motor, utan man får köpa två flaskor. Det går ungefär 1,5 flaska. När jag har fyllt på här så är det bara att fortsätta pumpa tills man ser att det kommer olja ur det högra nivåhålet. Och där kommer det olja ur hålet. Som ni ser så rinner det lite olja på sidan här nu. Man börjar med att sätta tillbaka de två övre pluggarna innan man lossar på oljeslangen. Lossar man på oljeslangen först så rinner oljan ut väldigt fort. Men när den inte kan få någon luft genom hålen där uppe så rinner det knappt ut någon olja alls. Tänk på att sätta rätt plugg i samma hål som du tog ut det. Det är likadana pluggar, men det kan vara så att packningen sitter antingen på pluggen eller i hålet. Och då kan det vara så att man får antingen två packningar eller ingen packning. Så, nu är det bara att lossa slangen och sätta dit pluggen så är allting klart. Det här tog ungefär en halvtimme, varav den mesta tiden var att vänta på att oljan ska rinna ut. Så det var allt för idag. Prenumerera gärna på min kanal så blir jag glad och tryck på likea-knappen. Tack och hej!